Är det något vi har pratat om de senaste åren så är det att vi människor måste leva mer hållbart. En rapport gjord av Konsumentverket och Statistiska centralbyrån visar att nykonsumtion står för dubbelt så mycket utsläpp som flyget. Men undersökningar visar också att vi som bor i Sverige, vi är villiga att leva mer hållbart i vår vardag. Superkul! Men hur gör vi då det här enkelt och smidigt? Jo, vi tittar på Smarta kartan. Smarta kartan är en digital karta som uppmuntrar till gemenskap, nya möten och tillgång framför ägande. Det vill säga att istället för att köpa allt kan du också hyra, dela, byta, låna, ge och få. På Smarta kartan finns en mängd olika delningsinitiativ samlade. Här kan du enkelt hitta något du behöver eller bli inspirerad till nya sätt att leva hållbart i din vardag. Här finns gör det självverkstäder, bytesgrupper, klädbytardagar, gratisbutiker, samåkningsgrupper, dela kontorsplatser och mycket mera. Du kan till och med få låna en dansbana. Tanken bakom Smarta kartan, det är att förenkla för människor att börja delta i delningsekonomin. En effekt av att göra en sån här kartläggning och att visa upp olika verksamheter och sätta dem i kontext, det är att vi också skapar nätverk mellan verksamheterna. Många av dem har varit okända. Så på ett sätt så visar vi upp en okänd del av stan som man tidigare behövde ha väldigt mycket kontakter för att kunna komma in i. Smarta kartan startades i Göteborg utav den ideella föreningen Kollaborativ ekonomi i Göteborg. Och redan vid den första skissen på sidan så började vi samarbeta med Göteborgs stad och vi hade ett idéburet offentligt partnerskap som utvecklats till ett jättefint samarbete. Kartan är open source så att andra organisationer eller föreningar kan sätta upp sin egen i sin egen stad. Vi ser inte att kartan bara ska höra till Sverige. Den får gärna växa. Och jag tycker att den naturliga storleken på den är Wikipedia. Det här är ju inte klokt. När man läser om hur mycket nykonsumtion tär på miljön, man blir ju skrämd. Ta till exempel jeans. För att tillverka ett par jeans går 6200 liter vatten, 1,4 kilo kemikalier och 13 kilo koldioxid släpps ut i atmosfären. Det är ungefär som att köra 84 kilometer med bilen. Mina jeans har det blivit hål i. Jag tänkte köpa nya jeans, men det tänker jag inte göra nu när jag vet allt det här. Så jag kommer gå in på Smarta kartan istället och kolla vad finns det för alternativ. Istället för att slänga dina kläder kan du via Smarta kartan hitta verkstäder där du kan få tillgång till en symaskin och ge dem nytt liv. Det sägs att en borrmaskin bara används i 15 minuter under sin livslängd. Kanske kan du låna nästa gång du behöver den. Här finns allt från appar för det som vill låna saker av varandra till utlåningsmärken som du kan sätta upp på din brevlåda eller dörr. Tänker man efter hur många gånger man vaknat av grannens borrmaskin en söndag så förstår man ju att det finns en hel del där ute. Och för dig som har för mycket saker som tar plats, sportutrustning, möbler, cyklar, på Smarta kartan kan du lätt hitta ett nytt hem åt allt möjligt. Det som är bra med Smarta kartan är att den samlar så många olika initiativ. Så att oavsett vad man har för intressen eller för behov så kan man hitta någonting som finns där. Jag har ingen egen bil så att då kan det vara bra att antingen få hjälp av andra eller kanske få reda på vart jag kan låna en bil. Jag har en ny hobby som är växter, så för att bli en crazy plant lady så har jag hittat grupper där man kan byta sticklingar med varandra till exempel. Och om man vill leka husmor ibland så finns det ju fruktlundar i stan som jag inte kände till. Och det är ju perfekt om man till exempel vill göra äpplemos någon gång. För dig som är turist är Smarta kartan också den perfekta turistkartan. Här finns alternativ till allt det du behöver på en semester. Transporten fixar du genom att till exempel låna en cykel eller hyra en bil. För boendet finns alternativ där människor öppnar sitt hem för turister eller varför inte låna ett tält.
Det finns också initiativ att fixa din middag, besöka ett solidariskt kylskåp som tar vara på matsvinn eller laga mat tillsammans med andra och få nya vänner på köpet. På Smarta Kartan får du också en överblick av dricksvattenfontäner, laddstationer, fruktlundar och mycket annat. När man använder Smarta Kartan då ser man ju att det finns roliga, enkla och hållbara saker att göra. Man behöver inte köpa nytt hela tiden. Det enda man behöver komma ihåg det är att kolla kartan. Det ska jag göra.